Du skulle säga något annat ju. Ja. Alla barnen förutom Jonathan är... Pust. Pust. Nej, det är som är rolig. Alla barnen förutom Jonathan är... Är alla barnen förutom Jonathan höst? Men ta en Alla barnen förutom Agnes är... Pust. Är det enda du kan säga eller? Ja. Ja. Det är som barnsvar. Va? Till ditt krullhår. Alla barn förutom Agnes i telefonsvar. Har du kammat ditt hår eller? Så kommer det krullhåriga fram. Det är hon som har kommit. Ja men är det inte självlåta? Nej, hon har gjort så. Ja så, men det är där bak. Ja, det är... Självlåta. Jonathan. Alla barn förutom Tobias här. Pust. Vad ser det? Jonathan. Vad heter han då? Han då? Ja. Pappa. Vad heter hans riktiga namn? Uffe. Uffe. Och hon där då? Agnes. Han. Tobbe. Hon. Mamma. Ja. Andreas. Du då? Jonathan.